Det här hemmet, Lilla Hyttnes i Sundborn i Dalarna, har satt sig i den svenska folksjälen. Hur kan det komma sig att det suttit där i över 100 år? Det vill jag ta reda på. Carl Larsson räknas ju som en av våra främsta konstnärer och särskilt insatt i rokokons väsen. Men numera klistrar man ofta på honom negativa etiketter. Lite som om det visste du minsann inte om den store Carl Larsson. Och nästan aldrig gör man klart för sig själv och andra vad man menar med de här begreppen. Tänk bara på hur synen på nationalism förändras just nu i krigets Europa. Några journalister brer på ordentligt. Och hans bilder har betraktats och tolkats, men tolkningarna säger ofta mer om betraktaren själv och hens egen tid. Ibland blir det nästan komiskt. Det är som om Carl Larsson och hans bilder måste förminskas. Kanske blev de för populära. Eller är det för att han målat sitt hem, sin fru och sina barn? När jag gick runt på Valdemarsudde för några år sedan och betraktade Carl Larssons tavlor, då slog det mig varför jag blev så påverkad. Jo, han skildrar livet, det lilla livet, och det som ibland brukar kallas så nedlåtande för idyll. Fast egentligen är ju de här bilderna existentiella. Det är väl det här som är livet. Jag har helt klart för mig att Carl Larsson var motståndare till kvinnliga konstnärer. Men det måste ju sättas in i ett sammanhang. Så här såg det ut i slutet på 1800-talet. Och det sägs att det var feminister som först på 1970-talet upptäckte Karin Larssons roll. Men jag tror att var och en som besökt hemmet har förstått att det var Karin som skapade ett allkonstverk och att Carl målade av det. Karin gav alltså inte upp sin konstnärskarriär, även om hon inte fortsatte att måla. Har man läst breven mellan Carl och Karin så vet man att det här citatet inte stämmer. När kulturjournalister och museiintendenter beskriver Lilla Hyttnes så utgår man ifrån att vi andra tror att hemmet var så typiskt svenskt. Det är nog mest i utlandet som man har tolkat in det svenska. Till exempel vid en stor utställning i London 1997. Om vi på allvar ska prata om svenskhet så tror jag att det är just deras skicklighet att ta till sig intryck utifrån som blir typiskt svenskt. På samma sätt var det med Evert Taube. Han samlade intryck och visor från Argentina och från världshaven och gjorde dem, ska vi säga, svenska. Och visst är det typiskt svenskt att vi kombinerar våra intryck och skapar en kebabpizza. Förresten så åt man på sin tid både pizza och pasta i Lilla Hyttnes. Ett litet land som Sverige ute i periferin är mer benäget att ta till sig intryck utifrån och blanda till en cocktail. En typisk svensk, gärna med lingonris i. En sak som har påverkat vår svenskhet och som skaver lite för urbaniserade kulturmänniskor har jag märkt är att vi ända från medeltiden haft ovanligt många självägande bönder. I motsats till övriga Europa. Och Carl Larsson var påverkad av allmogekulturen och dess färger. Och han skrev Spadarvet, mitt lilla lantbruk 1905. Om nu Carl får kritik så blir Karin nästan ihjälkramad. Elsa Billgren skriver bland annat att familjen Larsson var så rotad att man målade sina namn på väggarna. Men faktum är att de bodde på många olika ställen. Vi tar det från början. Karin Berge och Carl Larsson träffades 1882 i konstnärskolonin i en liten by söder om Paris. Här opponerade man sig mot det stela historiemåleriet. Friluftsmåleri och vardagsnära motiv blev viktiga. Carl ändrade inriktning och började måla akvarell, som han kom att bli en mästare i. De gifte sig 1883 men återvände snart till Frankrike. Här står Karin i sin bröllopsklänning på den plätt av jorden där jag för första gången kände mig lycklig, skriver Carl.
Karin skapade deras första hem i ett hus med en stor ateljé. De uppskattade den franska maten med vitlök och örter och frukt och grönsaker och alla blommor. Här föddes äldsta dottern Susanne 1884. De flyttade hem till Sverige 1885, först till Stockholm och året därpå till Göteborg. Där arbetade Karl vid nuvarande Valands konstskola i 5 år och sen åter till Stockholm där de bodde i hela 10 år. Karl arbetade som illustratör och målade väggfresker för ett nyöppnat nationalmuseum i Stockholm. Man fick Lilla Hyttnes i gåva av Karins pappa 1888, först som sommarbostad. Orsaken till att Karl fastnade för stället var just likheten med byn i Frankrike. Och 1901 flyttade man till Lilla Hyttnes permanent. Barnen blev ju större så man hade också ett skolhushåll i Falun. Ibland är det svårt att avgöra var bilderna är målade. Det verkar som om man flyttade möbler mellan hemmen. Karl dog 1919 och Karin 1928. Barnen bildade en släktförening som förvaltar Carl Larsson-gården och håller den öppen för allmänheten. Resten var jag så avundsjuk på en kollega för många år sedan som fick bo i Lilla Hyttnes några dagar eftersom en medarbetare just tillhörde släktföreningen. Min kollega fick sova i Carl Larssons säng. Nästa gång ska vi göra en rundtur på Lilla Hyttnes och betrakta bilderna väldigt noga. Och vi ska också spana in influenser och hur man blandade många olika stilar, ofta i samma rum. Sen ska vi ta reda på om och hur bilderna fortfarande fungerar i dessa Instagram-tider. Har vi kanske någonting att lära om bilder? Eller om livet kanske? Vi ska också syna Karins roll lite närmare. Hon påminner mig lite om Hilma af Klint. När Karin slutade på Konstakademin i Stockholm, då började Hilma där. Och jag frågar mig vad Lilla Hyttnes skulle vara idag utan Karins konstnärliga djärvhet.